Lektion 1. Lär känna varandras storlekar. Anna, jag undrade, vilken storlek är du? John, jag är en storlek liten. Och du? Jag är en storlek medium. Tack för att du delar. Du är välkommen, John. Finns det någon anledning du ville veta? Jag tänkte ge dig en present, och att veta din storlek skulle hjälpa mig att välja rätt passform. Det är väldigt omtänksamt av dig, John. Jag uppskattar det. Självklart. Anna, jag tror att det är viktigt att ta hänsyn till någons preferenser och storlekar när man väljer en gåva. Jag håller med, John. Det visar att du lägger tanke och ansträngning på att välja något som passar personen. Absolut. Anna, det är de små detaljerna som gör en gåva meningsfull. Jag ser fram emot att se vad du har i åtanke, John. Tack igen. Du är välkommen, Anna. Jag hoppas att du kommer att gilla det. Lektion 2. Respektera personliga gränser. Anna, om du inte har något emot att jag frågar, vad är din lön? John, jag uppskattar din nyfikenhet, men jag föredrar att hålla min lön privat. Jag förstår. Anna, det är viktigt att respektera personliga gränser när det gäller att diskutera ekonomi. Absolut, John. Lön kan vara ett känsligt och personligt ämne för många människor. Du har rätt, Anna. Det är bäst att inte göra antaganden eller bända in i någons ekonomiska frågor. Verkligen, John. Det är viktigare att fokusera på ömsesidig respekt och stöd, oavsett inkomst. Instämmer helt och hållet, Anna. Vårt värde sträcker sig ut över våra löner, och vi bör värdera varandra för vem vi är. Det är ett bra perspektiv, John. Låt oss uppskatta varandras färdigheter, kunskaper och bidrag istället. Absolut, Anna. Vårt värde bör mättas med vår karaktär, handlingar och den positiva inverkan vi har på andra. Bra sagt, John. Låt oss fokusera på att stödja varandra och främja en positiv miljö. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Att respektera personliga gränser är nyckeln till att upprätthålla hälsosamma relationer. Tack för förståelsen, John. Det betyder mycket. Du är välkommen, Anna. Ömsesidig respekt är viktigt för mig. Låt oss fortsätta att stödja och lyfta varandra. Definitivt, John. Tillsammans skapar vi en positiv och stödjande atmosfär. Jag uppskattar ditt perspektiv, Anna. Tack för samtalet. Du är välkommen, John. Tack också. Ha en bra dag. Du också, Anna. Ta hand om dig. Lektion 3. Månatliga sparmål för sinnesfrid. Hej Anna, att bidra till besparingar varje månad ger mig sinnesfrid. Hur mycket ska man sträva efter att spara i ett idealiskt scenario? Hej, John. Det är bra att du prioriterar sparandet. Som en allmän riktlinje är siktet på att spara 20% av din månadsinkomst en bra utgångspunkt. Det låter rimligt. Det gör det möjligt att både spara och täcka regelbundna utgifter. Exakt. Det är viktigt att hitta en balans mellan att spara och upprätthålla en bekväm livsstil. Ska vi ta hänsyn till några specifika faktorer när vi bestämmer besparingsbeloppet? Absolut. Ta hänsyn till dina ekonomiska mål,
till exempel nödsituationer, framtida planer och pension. Jag förstår. Så besparingsmålet kan variera beroende på individuella omständigheter. Ja, allas situation är annorlunda och det är viktigt att skräddarsy dina sparmål därefter. Finns det några strategier för att göra sparandet enklare och mer uppnåeligt? Ja, automatisering av dina besparingar kan vara till hjälp. Ställ in automatiska överföringar till ett separat sparkonto varje månad. På så sätt behöver jag inte lita på att komma ihåg att spara manuellt. 1. Det främjar konsistens och gör att spara till en vana. Jag kommer definitivt att utforska det alternativet. Det verkar som ett praktiskt tillvägagångssätt. Dessutom kan du regelbundet granska dina utgifter och hitta områden där du kan skära ner, frigöra mer pengar för att spara. Jag analyserar mina utgiftsvanor och identifierar områden där jag kan göra justeringar. Det är ett proaktivt steg mot att öka din sparpotential. Tack för insikten, Anna. Jag ska sätta upp ett realistiskt sparmål och arbeta för att uppnå det. Du är välkommen, John. Kom ihåg att regelbundet sparande bygger ekonomisk säkerhet och ger sinnesfrid. Jag uppskattar ditt råd. Låt oss båda sträva efter att uppnå våra sparmål och njuta av de fördelar det ger. Lektion 4. Vikten av regelbundet trädgårdsunderhåll. Hej Anna, glöm inte att vattna och underhålla din trädgård regelbundet. Hej, John. Du har rätt. Jag måste vara mer flitig med att ta hand om min trädgård. Regelbunden vattning är avgörande för att säkerställa att växterna håller sig friska och trivs. Jag förstår. Korrekt hydrering är avgörande för deras tillväxt och vitalitet. Glöm inte heller att ta bort ogräs som kan konkurrera med dina växter om näringsämnen och utrymme. Ogräs kan hindra tillväxten av mina växter. Jag ska se till att hålla dem i schack. Det är också viktigt att regelbundet inspektera din trädgård för skadedjur eller sjukdomar som kan skada dina växter. Jag kommer att vara vaksam och vidta nödvändiga åtgärder för att skydda min trädgård från skadedjur och sjukdomar. Att beskära dina växter är en annan viktig aspekt av trädgårdsunderhållet. Det främjar en sund tillväxt och upprätthåller sin form. Jag kommer att lära mig mer om rätt beskärningstekniker för att säkerställa att jag gör det korrekt. Slutligen, glöm inte att gödsla dina växter regelbundet för att ge dem nödvändiga näringsämnen. Jag kommer att göra en anteckning för att inkludera befruktning i min trädgårdsvårdsrutin. Genom att prioritera regelbundet trädgårdsunderhåll kommer du att njuta av en vacker och blomstrande trädgård året runt. Jag uppskattar dina påminnelser, John. Jag ska anstränga mig för att vara mer konsekvent när det gäller att ta hand om min trädgård. Du är välkommen, Anna. Din trädgård kommer att belöna dig med sin skönhet och glädjen den ger. Jag ser fram emot att se min trädgård blomstra. Tack för ditt råd. Ett nöje, Anna. Lyckligt trädgårdsarbete och må dina ansträngningar bära fruktbara resultat. Lektion 5. Utforska tillgängliga alternativ. Hej Anna, okej. Låt mig kolla tillgängliga alternativ för dig. Hej, John. Jag uppskattar din hjälp. Ta dig tid att hitta de bästa alternativen. För det första kan vi utforska olika onlineplattformar och webbplatser som erbjuder det du letar efter. Det låter som en bra start. Jag ska titta på dessa plattformar och jämföra deras erbjudanden. Dessutom kan vi överväga lokala butiker eller specialbutiker som kan ha det du behöver.
Jag ska göra en anteckning för att kolla in de närliggande butikerna och se om de har önskade artiklar. Ett annat alternativ är att söka rekommendationer från vänner eller kollegor som kan ha liknande intressen eller preferenser. Det är en bra idé. De kan ha värdefulla insikter eller vet var de kan hitta det jag letar efter. Slutligen, glöm inte att överväga eventuella kommande försäljningar eller rabatter som kan göra alternativen billigare. Jag kommer att hålla ett öga på eventuella kampanjer eller rabatter som kan hjälpa mig att göra ett kostnadseffektivt val. Jättebra! Genom att utforska dessa alternativ har du en bättre chans att hitta exakt vad du behöver. Jag uppskattar din hjälp, John. Det är lugnande att ha någon som hjälper mig att navigera i de tillgängliga valen. Du är välkommen, Anna. Att hitta rätt alternativ kan göra en betydande skillnad i din tillfredsställelse med det slutliga beslutet. Jag tar ditt råd och börjar utforska alternativen du nämnde. Tack igen. Inga problem, Anna. Låt mig veta om du behöver ytterligare hjälp. Jag är här för att hjälpa. Jag ska. Tack, John. Jag kommer att hålla er uppdaterade om mina framsteg. Låter bra, Anna. Lycka till med att hitta det perfekta alternativet för dina behov. Lektion 6. Lägga till karaktär och spara pengar. Hej Anna, det är en bra idé. Det lägger till karaktär och sparar pengar. Hej, John. Jag är glad att du gillar idén. Det är alltid trevligt att hitta sätt att lägga till personliga detaljer samtidigt som det är kostnadseffektivt. Absolut. Vad är tanken du har i åtanke? Jag har funderat på att renovera några gamla möbler istället för att köpa nya. Det är ett fantastiskt tillvägagångssätt. Det ger inte bara en unik touch till ditt utrymme utan hjälper också till att spara pengar. Exakt. Jag kan uttrycka min kreativitet och stil genom att måla om eller omkläda möblerna. Det är ett utmärkt tillfälle att visa upp din personliga smak och göra ditt hem mer välkomnande. Och genom att renovera kan jag undvika de höga kostnaderna för att köpa nya möbler. Dessutom kan du ofta hitta unika bitar med karaktär i begagnade butiker eller loppmarknader. Det är sant. Jag kommer att njuta av processen att hitta dolda pärlor och förvandla dem till något vackert. Du kan också involvera vänner eller familjemedlemmar som kan ha erfarenhet eller idéer att bidra med. Att samarbeta med nära och kära kommer att göra projektet ännu roligare och minnesvärt. Och i slutet av dagen kommer du att ha unika möbler som återspeglar din stil och personlighet. Jag är upphetsad över det här projektet. Det är en win-win situation. Lägga till karaktär och spara pengar. Jag kan inte vänta med att se de slutliga resultaten. Ditt hem kommer att vara en sann återspegling av din kreativitet. Tack för uppmuntran, John. Jag ska se till att hålla dig uppdaterad om mina framsteg. Jag ser fram emot det, Anna. Njut av processen och ha kul med ditt renoveringsprojekt. Jag ska. Tack igen för ditt stöd och positiva feedback. Inga problem, Anna. Lycklig renovering och må din kreativitet ge nytt liv till dina möbler. Lektion 7. Förbättra smaken med färsk koriander. Hej Anna, i helgen. Glöm inte att lägga till lite färsk koriander ovanpå för smak. Hej, John. Det är ett bra förslag. Färska örter kan verkligen höja smaken på en maträtt. Absolut.
Cilantro ger en uppfriskande och livlig touch till många kök. Jag ska se till att inkludera det i min måltidsplanering för helgen. Det är ett enkelt men ändå effektfullt tillägg. Det fungerar bra i olika rätter som sallader, salsor, soppor och till och med som garnering för tacos eller curryrätter. Jag älskar hur koriander kan ge en explosion av friskhet till dessa rätter. Det är en mångsidig ört. Kom bara ihåg att lägga till det mot slutet av tillagningen för att bevara dess smak och arom. Jag kommer att ha det i åtanke. Det är bäst att lägga till koriander precis innan servering för att maximera dess inverkan. Dessutom kan du förvara eventuell kvarvarande koriander i en burk med vatten i kylen för att hålla den fräsch längre. Det är ett praktiskt tips. Jag kommer att se till att jag lagrar koriander ordentligt för att bibehålla sin färskhet. Färska örter som koriander förbättrar inte bara smaken utan ger också några näringsfördelar. Det är fantastiskt att veta att jag lägger till både smak och näringsämnen till mina måltider. Och om du letar efter fler örtalternativ är basilika, mynta och persilja också utmärkta val. Jag ska utforska att integrera dessa örter i mina recept också. Tack för förslaget. Du är välkommen, Anna. Njut av att experimentera med färsk koriander och andra örter. Det kommer att lägga till en härlig twist till dina rätter. Jag är glad att prova det. Tack för inspirationen, John. Inga problem, Anna. Ha en fantastisk helg fylld med läckra smaker och kulinariska äventyr. Jag ska. Tack igen, John. Jag ska låta dig veta hur det blir. Jag ser fram emot att höra om dina kulinariska skapelser. Njut av och njut av smakerna. Lektion 8. Att hantera stressiga situationer. Hej Anna, mitt flyg måste ha varit stressande. Vad gjorde du? Hej, John. När jag står inför stressiga situationer försöker jag använda några strategier för att hantera stressen. Det är ett bra tillvägagångssätt. Vilka är några av de strategier du tycker är användbara? Först tar jag djupa andetag för att lugna mig och återfå fokus. Djup andning kan verkligen vara mycket effektiv för att minska stress och främja avkoppling. Ja, det hjälper mig att centrera mina tankar och närma mig situationen med ett tydligare sinne. Vad gör du mer för att hantera stress? Jag tycker också att det är bra att delta i fysisk aktivitet, som att gå en promenad eller göra yoga. Motion är ett bra sätt att släppa spänningar och öka humöret. Det kan ge en välbehövlig paus från stressfaktorer. Absolut. Att flytta min kropp hjälper mig att känna mig mer jordad och lindrar uppbyggnaden av stress. Några andra strategier du litar på? En annan teknik jag använder är att prioritera uppgifter och dela upp dem i mindre, hanterbara steg. Att dela upp uppgifter i mindre delar kan få dem att känna sig mindre överväldigande och mer uppnåbara. Ja, det hjälper mig att hålla mig organiserad och fokuserad, vilket minskar stressnivåerna. Det låter som om du har ett väl avrundat tillvägagångssätt för att hantera stress. Finns det något annat du skulle rekommendera? Slutligen ser jag till att prioritera egenvård och ta mig tid för aktiviteter som ger mig glädje och avkoppling. Att ta hand om sig själv är avgörande när man hanterar stress. Det förringrar och fyller på vår energi. Exakt. Genom att öva egenvård kan vi bättre hantera de utmaningar som kommer vår väg. Tack för att du delar med dig av dina strategier, Anna.
Jag kommer att ha dem i åtanke för framtida stressiga situationer. Du är välkommen, John. Jag hoppas att de visar sig vara till hjälp för dig också. Jag uppskattar det. Det är viktigt att ha effektiva verktyg för att hantera stress och upprätthålla välbefinnande. Absolut. Kom ihåg att ta hand om dig själv är nyckeln. Låt mig veta om du behöver ytterligare stöd. Jag ska, Anna. Tack för din förståelse och uppmuntran. Inga problem, John. Vi är här för varandra. Ta hand om dig och håll dig motståndskraftig. Du också, Anna. Låt oss navigera stressiga situationer tillsammans med styrka och nåd. Lektion 9. Omfamna lokala upplevelser och berättelser. Hej Anna. Jag träffade en lokal guide som delade fascinerande berättelser. Hej, John. Det låter otroligt. Lokala guider har ofta unika insikter och berättelser att dela. Absolut. Det var ett utmärkt tillfälle att lära sig om platsens kultur och historia. Jag tycker att det är berikande att få kontakt med lokalbefolkningen och höra deras perspektiv från första hand. Guiden delade berättelser om regionens traditioner, landmärken och till och med lokala legender. Det måste ha varit fängslande att höra dessa berättelser och få en djupare förståelse för platsen. Det var det verkligen. Guidens passion för området var tydlig i hur de berättade berättelserna. Att engagera sig med lokala guider kan ge en mer autentisk och uppslukande reseupplevelse. Jag kunde inte hålla med mer. De har en mängd kunskap och kan erbjuda värdefulla rekommendationer. Det är otroligt hur deras berättelser kan väcka historia och kultur till liv. Ja, och det är en möjlighet att uppskatta de unika perspektiven och erfarenheterna från lokalsamhället. Gav guiden också inblick i det lokala köket eller några dolda pärlor? Ja, de delade rekommendationer för lokala restauranger och attraktioner utanför den slagna vägen. Det är fantastiskt. Att utforska dolda pärlor och prova lokala delikatesser lägger till ytterligare ett lager till Det gör det reseupplevelsen. verkligen. Det är en möjlighet att få kontakt med lokala smaker och traditioner. Jag är inspirerad att söka lokala guider på mina framtida resor och fördjupa mig djupare i den lokala kulturen. Jag kan varmt rekommendera det, Anna. Det ger djup och äkthet till resan. Tack för att du delar med dig av din erfarenhet, John. Det är en påminnelse om värdet av att ansluta till lokalbefolkningen. Du är välkommen, Anna. Jag tror att dessa anslutningar skapar varaktiga minnen och breddar våra horisonter. Jag kunde inte hålla med mer. Här är för att omfamna lokala upplevelser och berättelserna som formar dem. Skål för det, Anna. Må våra framtida resor fyllas med fascinerande möten och minnesvärda berättelser. Absolut, John. Låt oss fortsätta söka efter de autentiska stunderna och omfamna rikedomen i olika kulturer. Verkligen, Anna. Det är det som gör våra resor verkligen extraordinära. Lektion 10. Navigera i olika åsikter om beskattning. Anna, det är sant att det alltid finns en blandning av åsikter när det gäller skatt. Absolut, John. Beskattning är ett komplext ämne som ofta genererar olika perspektiv. Vissa argumenterar för lägre skatter för att stimulera ekonomisk tillväxt, medan andra förespråkar högre skatter för att finansiera offentliga tjänster. Det stämmer, John. Debatten handlar ofta om att hitta en balans mellan ekonomiskt välstånd och social välfärd. Verkligen, Anna.
Det är viktigt att överväga de potentiella fördelarna och nackdelarna med olika skattepolicyer. Olika skattesystem kan ha olika effekter på individer, företag och den totala ekonomin. Exakt, Anna. Det är viktigt att analysera de långsiktiga konsekvenserna och oavsiktliga effekterna av skattebeslut. Dessutom är rättvisa viktiga överväganden när man diskuterar beskattning. Absolut, Anna. Ett rättvist skattesystem säkerställer att bördan fördelas på ett rättvist sätt. Att definiera vad som är rättvist kan dock vara subjektivt och öppet för tolkning. Det är sant, Anna. Människor kan ha olika åsikter om vad som utgör en rättvis fördelning av skattebördan. Det är viktigt att ha öppna och respektfulla diskussioner för att förstå de olika synpunkterna. Håller med, Anna. Konstruktiv dialog gör att vi kan lära av varandra och hitta en gemensam grund. Att hitta en gemensam grund kan leda till välgrundade beslut som gynnar samhället som helhet. Verkligen, Anna. Genom att överväga olika åsikter kan vi arbeta för att skapa ett skattesystem som balanserar ekonomisk tillväxt och social välfärd. Tack för att du delar med dig av dina tankar, John. Det är alltid värdefullt att delta i diskussioner om komplexa ämnen som beskattning. Du är välkommen, Anna. Jag uppskattar också ditt perspektiv. Låt oss fortsätta att ha meningsfulla samtal. Absolut, John. Tillsammans kan vi främja förståelse och utforska olika synpunkter. Jag ser fram emot våra framtida diskussioner, Anna. Tack för samtalet. Tack också, John. Ha en bra dag. Du också, Anna. Ta hand om dig. Lektion 11. Maximera njutningen genom att lämna tidigt. Anna, om du håller med, bör vi lämna tidigt för att få ut det mesta av vår dag och säkerställa en trevlig upplevelse. Låter perfekt, John. Att lämna tidigt ger oss mer tid att utforska och njuta av dagens aktiviteter. Absolut, Anna. Det gör att vi kan undvika folkmassor och få ut det mesta av populära attraktioner utan att känna oss rusade. Jag kunde inte hålla med mer, John. Tidiga morgnar erbjuder ofta en lugn och fridfull atmosfär som förbättrar den övergripande upplevelsen. Plus, att lämna tidigt ger oss möjlighet att upptäcka dolda pärlor och platser utanför den slagna vägen. Det är sant, John. Det lägger till ett element av äventyr och spontanitet till vår dag. Genom att lämna tidigt kan vi dessutom dra nytta av de svalare temperaturerna och undvika middagsvärmen. Definitivt, John. Det är bekvämare och roligare att utforska när vädret är milt. Att lämna tidigt gör det också möjligt för oss att ha mer flexibilitet med vår resplan och göra justeringar om det behövs. Det är en bra poäng, John. Det ger oss friheten att anpassa oss och fullt ut omfamna oväntade möjligheter som uppstår. Exakt, Anna. Att vara öppen för spontanitet kan leda till minnesvärda upplevelser och oväntade upptäckter. Jag är upphetsad över utsikterna att maximera vår dag, John. Att lämna tidigt sätter tonen för ett uppfyllande äventyr. Jag känner likadant, Anna. Låt oss sträva efter att lämna tidigt och få ut det mesta av varje värdefullt ögonblick. Håller med, John. Det handlar om att skapa varaktiga minnen och njuta av varje upplevelse till fullo. Tack för att du är med på den här planen, Anna.
Jag uppskattar din entusiasm och vilja att omfamna den tidiga starten. Du är välkommen, John. Jag är lika upphetsad. Låt oss göra det till en dag att minnas. Absolut, Anna. Här är en oförglömlig dag av utforskning och njutning. Skål för det, John. Låt oss gå och få ut det mesta av vårt äventyr. Verkligen. Anna, låt oss ge oss ut på denna resa med entusiasm och en känsla av förundran. Lektion 12. Strategier för att spara pengar för att köpa ett nytt hus. Jag har funderat på hur vi kan spara mer pengar för att köpa vårt nya hus. Det är ett bra ämne. Vilka idéer har du i åtanke? Först tycker jag att vi bör skapa en månadsbudget för att spåra våra utgifter. Det är en bra idé. Det hjälper oss att identifiera områden där vi kan skära ner. Exakt. Vi bör också överväga att minska våra utgifter för att äta ute. Håller med. Att laga mat hemma sparar inte bara pengar utan också är hälsosammare. Ett annat sätt att spara är genom att hitta billigare alternativ för våra vanliga inköp. Ja, vi bör jämföra priser och leta efter rabatter innan vi köper något. Dessutom kan vi försöka eliminera onödiga prenumerationer eller medlemskap. Det är vettigt. Vi kanske betalar för tjänster som vi egentligen inte behöver. Slutligen bör vi sätta ett specifikt sparmål och fördela en del av våra inkomster mot det. Bra poäng. Att ha ett mål kommer att hålla oss motiverade att spara konsekvent. Absolut. Genom att implementera dessa strategier kan vi öka våra besparingar och närma oss att köpa vårt drömhus. Jag är med på det. Låt oss börja omsätta dessa idéer i handling. Håller med. Med disciplin och beslutsamhet kan vi göra vår dröm till verklighet. Lektion 13. Övervaka marknadsrapporter för uppdateringar. Låt oss hålla ett öga på marknadsrapporter och diskutera eventuella uppdateringar nästa. Det är en bra plan. Att hålla sig informerad är avgörande för att fatta välgrundade beslut. Absolut. Vi bör regelbundet kontrollera uppdateringar om aktiekurser och marknadstrender. Det är också viktigt att följa nyheter relaterade till branscher vi är intresserade av. Ja, att hålla reda på ekonomiska indikatorer kan ge oss insikter i marknadsförhållandena. Vi bör uppmärksamma alla viktiga händelser eller politiska förändringar som kan påverka investeringar. Definitivt. Genom att vara proaktiv kan vi anpassa våra strategier därefter. Dessutom bör vi hålla oss uppdaterade om fastighetstrender om vi funderar på att köpa eller sälja fastigheter. Det är en bra poäng. Det hjälper oss att fatta välgrundade beslut på bostadsmarknaden. Låt oss göra det till en vana att granska marknadsrapporter regelbundet och diskutera våra resultat. Håller med. Det kommer att säkerställa att vi håller oss välinformerade och optimerar våra ekonomiska beslut. Genom att göra det kan vi navigera på marknaden med mer förtroende och potentiellt utnyttja möjligheter. Exakt. Övervakning av marknadsrapporter kommer att vara ett värdefullt verktyg i vår ekonomiska resa. Lektion 14. Utforska Sydostasien som ett backpackerparadning. Jag har tittat på Sydostasien. Det verkar som ett backpackerparadning. Jag har hört bra saker om det också. Vilka länder är du intresserad av? Thailand, Vietnam och Indonesien är högst upp på min lista. Det är populära val.
Den rika kulturen och prisvärda resor lockar många backpackers. Jag har läst att boende och mat är rimligt prissatta i den regionen. Ja, vi kan sträcka vår budget samtidigt som vi njuter av unika upplevelser. Jag är också upphetsad över att utforska de vackra stränderna och fantastiska landskapen. Vi bör undersöka attraktionerna som måste besökas och planera vår resväg därefter. Absolut. Det är viktigt att ha en grov plan men också lämna utrymme för spontanitet. Håller med. Vi kan fördjupa oss i den lokala kulturen och prova olika kök. Jag har hört att transport är bekvämt med olika alternativ tillgängliga. Det är bra att veta. Vi kan enkelt hoppa mellan städer och länder. Sydostasien verkar vara en perfekt destination för äventyr och att skapa minnen. Låt oss börja forska och förbereda oss för en oförglömlig backpackingresa. Jag är upphetsad över möjligheterna och kan inte vänta med att utforska Sydostasien tillsammans. Lektion 15. Omfamna ett nytt sätt att leva och fördjupning. Absolut. Det är så fascinerande att fördjupa sig i ett nytt sätt att leva. Jag håller helt med. Det är en chans att bredda våra horisonter och omfamna olika kulturer. Att uppleva olika seder och traditioner kan vara ögonöppnande och berikande. Ja, det gör att vi kan få en djupare förståelse för världen och dess mångfald. Jag är glad över att lära mig nya språk och interagera med lokalbefolkningen. Kommunikation är nyckeln till att bygga anslutningar och verkligen fördjupa oss. Att prova lokal mat är en annan aspekt jag ser fram emot. Mat är en port till att förstå en kulturs historia och smak. Jag tycker att det är viktigt att vara öppensinnad och respektfull under vår nedsänkning. Absolut. Vi bör närma oss varje situation med nyfikenhet och vilja att lära oss. Jag tror att denna erfarenhet kommer att forma oss och bredda våra perspektiv. Det kommer säkert att bli en transformativ resa som vi kommer att vårda hela livet. Låt oss omfamna denna möjlighet att fördjupa oss i ett nytt sätt att leva och få ut det mesta av det. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss öppna våra hjärtan och sinnen för de underverk som väntar oss. Lektion 16. Att lära av misstag, analysera och förstå dem. Jag antar att du har rätt. Hur kan jag lära av mina misstag? Analysera dina misstag, förstå dem. Att lära av våra misstag är avgörande för personlig tillväxt. Låt oss först analysera vad som gick fel. Att reflektera över situationen kan hjälpa oss att identifiera de faktorer som ledde till misstaget. Det är viktigt att ta ansvar för våra handlingar och inte lägga skulden någon annanstans. När vi förstår misstagen kan vi lära av dem och göra bättre val i framtiden. Absolut. Vi bör leta efter mönster eller vanliga fallgropar för att undvika att upprepa samma fel. Att söka feedback från andra kan också ge värdefulla insikter och olika perspektiv. Ja, konstruktiv kritik kan hjälpa oss att se våra blinda fläckar och områden för förbättring. Det är viktigt att vara öppen och villig att lära av våra misstag. Låt oss använda våra misstag som språngbräda för tillväxt och utveckling. Genom att analysera och förstå våra misstag kan vi bli klokare och mer motståndskraftiga. Kom ihåg att göra misstag är en del av livet, och det är hur vi lär oss och utvecklas. Jag är fast besluten att lära av mina misstag och använda dem som möjligheter till självförbättring. Lektion 17.
Fråga om affärscentrets öppettider. Anna, känner du till affärscentrets öppettider? Jag är inte säker. Vi kan kolla deras hemsida eller ringa för att ta reda på det. Det är en bra idé. Det är viktigt att veta när vi kan komma åt deras tjänster. Låt oss slå upp det online. De har vanligtvis sina öppettider listade. Jag ska söka efter deras webbplats och se om informationen är lätt tillgänglig. Om inte, kan vi ringa deras kundservicenummer och fråga direkt. Det är viktigt att planera våra besök därefter och få ut det mesta av deras tjänster. Absolut. Att känna till deras öppettider hjälper oss att hantera vår tid effektivt. Jag hittade deras hemsida. Låt mig snabbt kolla efter informationen. Ta dig tid. Det är bättre att ha exakta detaljer innan du gör några planer. Enligt deras webbplats fungerar affärscentret från 9:00 till 18:00 på vardagar. Det är bra att veta. Vi kan schemalägga våra besök inom dessa timmar då. Exakt. Nu kan vi planera våra uppgifter och utnyttja affärscentret effektivt. Tack för att du hittade den informationen. Det är till hjälp för vår dagliga rutin. Inga problem. Det är viktigt att hålla sig informerad och få ut det mesta av de resurser som finns tillgängliga för oss. Lektion 18. Åtgärder i rätt tid. Vikten av att agera inom 48 timmar. Anna, inom 48 timmar rekommenderas starkt. Vi bör se till att göra det. Absolut. Att agera snabbt är avgörande. Vi bör prioritera uppgifter och vidta åtgärder inom den givna tidsramen. Det hjälper oss att hålla oss organiserade och ser till att saker inte förbises eller försenas. Håller med. Förhalning kan leda till missade möjligheter eller onödig stress. Vi har alla upplevt konsekvenserna av att försena viktiga uppgifter. Ja, det är alltid bättre att ta itu med dem direkt och undvika onödiga komplikationer. Så, ska jag börja arbeta med dessa rapporter direkt? Ja, det är bäst att börja utan dröjsmål. Ju tidigare vi slutför dem, desto bättre. Jag kommer att prioritera det och avsätta tillräckligt med tid för att få dem gjorda inom 48 timmar. Det är andan. Låt oss hålla fokus och utnyttja vår tid effektivt. Absolut. Att agera snabbt hjälper oss att hålla koll på vårt ansvar. Och det ger oss en känsla av prestation och sinnesfrid. Jag är glad att vi är på samma sida. Låt oss göra det till en vana att agera inom 48 timmar när det är möjligt. Håller med. Det är en värdefull praxis som kan förbättra vår produktivitet och effektivitet. Jag uppskattar ditt stöd och uppmuntran. Låt oss vara proaktiva och få saker gjorda. Lektion 19. Analysera försäljningsrapporter. Ta itu med minskande vinster. Anna, såg du den senaste försäljningsrapporten? Ja, det gjorde jag. Det visar en minskning av vinsten. Det är oroande. Vi måste analysera rapporten och förstå orsakerna bakom nedgången. Håller med. Att identifiera grundorsakerna hjälper oss att utveckla strategier för förbättring. Låt oss granska försäljningssiffrorna och jämföra dem med tidigare perioder. Vi bör också undersöka marknadstrender och konkurrens för att få en övergripande bild.
Det är viktigt att identifiera eventuella problem i våra försäljnings- och marknadsföringsstrategier. Vi kan också söka feedback från våra kunder för att förstå deras förändrade behov. Dessutom bör vi utvärdera vår prissättningsstrategi och kostnadshantering för att säkerställa lönsamhet. Vi kan behöva göra justeringar eller utforska nya vägar för intäktsgenerering. Det är viktigt att vidta proaktiva åtgärder för att ta itu med de minskande vinsterna och vända situationen. Vi bör involvera teamet och samarbeta för att hitta innovativa lösningar. Låt oss planera ett möte för att diskutera resultaten och formulera en handlingsplan. Absolut. Genom att analysera försäljningsrapporten och vidta beslutsamma åtgärder kan vi arbeta för att förbättra vårt ekonomiska resultat. Jag uppskattar ditt engagemang för att ta itu med denna utmaning. Tillsammans kan vi övervinna det. Lektion 20. Söker tips för en ny upplevelse. Anna, innan det här är det min första gång faktiskt. Några tips. Visst, jag kan ge dig några råd. Vad behöver du tips för? Jag håller på att hålla en presentation för en stor publik och jag känner mig nervös. Oroa dig inte. Jag har varit i liknande situationer tidigare. Här är några tips. Snälla fortsätt. Jag är i alla öron. Förbered dig först noggrant. Känn ditt innehåll inifrån och ut för att öka ditt självförtroende. Det är vettigt. Jag kommer att ägna tillräckligt med tid för forskning och praktik. För det andra, öva din presentation upprepade gånger. Detta hjälper dig att bli bekant med flödet och tidpunkten. Jag ska öva framför en spegel eller till och med spela in mig själv för att bedöma min leverans. Bra idé. För det tredje, engagera dig med din publik. Behåll ögonkontakt och använd gester för att ansluta till dem. Jag kommer att anstränga mig för att skapa en rapport och hålla dem engagerade hela tiden. Slutligen, kom ihåg att andas och hålla dig lugn. Ta djupa andetag för att hantera ångest. Jag påminner mig själv om att hålla mig komponerad och fokusera på att leverera mitt budskap effektivt. Du har det här, John. Tro på dig själv och dina förmågor. Tack, Anna. Dina tips har gett mig en tydligare riktning. Jag uppskattar ditt stöd. Du är välkommen, John. Jag är här för att hjälpa. Lycka till med din presentation. Jag ska göra mitt bästa. Tack igen, Anna. Jag ska låta dig veta hur det går.